Yes. Hej. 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 Nu ska vi ha lite frågetävling. Vi ska ha en tips och tricks här med Ultra igen. För igår var det så att vi visade lite grann tips om hur man tar av och på den här skon. Och Linda hade några fler grejer som jag tänkte det är bra att visa också. Ja, när man tar på den här skon så öppnar man ju oftast hela. Och då är det ju kardborrar på sidan här. Inzoomning. Sätter man på hoven och då, om man ställer ner hoven på en gång så blir det ofta så här och så får man inte in de här flapparna ordentligt. Om man gör detta när hoven är i luften istället så kan man pilla in kardborren och sen sätta ner hoven och sen kan man ta in det sista i kardborren när hoven är nere. Sen drar du i den, för det är ju den som håller under till. Och sen fäster du remmen i bakkant. Genom det röda. Genom ringarna. Tillbaka. Genom en ring. Tillbaka genom en ring, ja. Mm. Och sen drar man ju. Ordentligt. Och skulle det vara så att man inte riktigt känner att man kan dra allt som man kan här, då kan man liksom putta lite grann. Och dra igen. Och sen ska ju den in i den röda. Det är väldigt viktigt att man får det här så tajt som möjligt. Annars så sitter inte skorna speciellt bra. Precis. Runt här vill man ju ha det så tajt som möjligt. Det ska vara omlott här så tajt som det går. Så det inte blir en påse här bak. Precis. Genom den. Och är den här flappen lite för stor så brukar jag ta tillbaka den en gång till. Istället för att klippa av den. Men sen kan man ju klippa av den också. Mm. Sen så kom jag på en annan grej som jag glömde berätta igår. Som jag tipsade om. Och det är de allra flesta skorna som Mycket av Fusion har. Har även en sån här liten ring på sidan. Ser du den? Mm. Och den sitter på båda sidor. Den ringen är för att de som vill kan borra hål igenom där. Och borra hål igenom där. För att få dränering i skon. Det vill säga att de här stänkliver i en pöl med vatten och sen lyfter upp så rinner vattnet ur mycket fortare än den hade gjort om den hade gått med skor på sig. Så om man till exempel har maratonkörning och ska springa genom vattenhinder och allting och vill ha bra dränering i skor så kan man bara hålla där om man vill. Så det är frivilligt som man vill göra. Smart! Ja, så det finns lite sådana grejer som man kanske inte tänker på som gör det lite enklare. Så vi får väl göra lite instruktionsfilmer framöver så man lär sig det när man kör. Man behöver. Det kräver ju lite övning. Ja, precis. Det var allt för nu. Tack. Tack.